Vi kan idag presentera Teknikföretagens uppdaterade prognos för utsikterna 2012. För ett halvår sedan så hade vi en bild av att lågkonjunkturen hade börjat. Vi hade haft stor finansiell oro på finansmarknaderna. Vad som har hänt sedan dess är att vi har haft en lite lugnare utveckling, inte minst beroende på att bankerna har försetts med betydande krediter i Europa. Och därmed har vi haft en ganska lugn period. En del har då dragit slutsatsen att nu är lågkonjunkturen på väg över och att första kvartalet skulle vara det sämsta och att det därmed skulle gå upp. Vi har dock fått statistiken för första kvartalet och den visar att vi fortfarande befinner oss i en lågkonjunktur och att orderutvecklingen är negativ. Så räkna med att lågkonjunkturen kommer bestå en längre tid framöver. Den här osäkerheten och att vi är på väg in i en cyklisk försvagning, den innebär ju också att efterfrågan på investeringsvaror kommer att bli sämre. Det här släpar lite efter. Det har stor betydelse för de produkter som teknikföretag producerar i Sverige. Vi kan nu mycket tydligare än tidigare se skillnaden på olika områden internationellt, då mellan Europa, tillväxtländer och USA. Europa är i recession. Europa betyder mest för produktionen i Sverige eftersom vi säljer mest, den största andelen av det som går på export till Europa. Vi kan konstatera att tillväxtländernas tillväxt har dämpats, så vi kan alltså räkna med att bidraget från tillväxtländerna framöver blir mindre omfattande än det har varit tidigare. Vi har en relativt positiv utveckling i USA där arbetsmarknaden har förbättrats och där företagen är i gott skick. Och där vi kan räkna med att vi har en starkare tillväxt framöver, särskilt när vi jämför med Europa. Med de här utsikterna internationellt så kan vi sammanfatta vår bedömning för teknikföretag i Sverige. Vi räknar då med att nedgången sammantaget blir 2% i produktionsvolym i Sverige. Vi räknar också med att utvecklingen av antalet anställda blir i samma storleksordning, alltså minus 2%. Och därmed får vi ingen produktivitetstillväxt överhuvudtaget. Produktiviteten står alltså på plus minus noll, vilket är besvärande då för konkurrenskraften och för företagen. När vi då ser det här lugnet som vi har haft under första kvartalet, så ska vi också komma ihåg att utöver att vi är i en cyklisk konjunkturnedgång också är i en situation där skulder, stora underskott kan skapa ny oro eller till och med förväntas skapa ny oro på finansmarknaderna och även på valutamarknaden. Så att det lugn vi har sett under första kvartalet kan mycket väl vara lugnet före nästa storm.